Anita? Ja? Jag får ta vatten. Okej. Tack. Kan jag få ett till? Nej, men du blir så kissenödig då. Jag tror det är bra. Anita? Ja? Vi har inte pratat om vilka grejer som är bra val här inne. Nej. Exempelvis så är alla textilerna i sängen, som lakan och påslakan, de är gjorda av ekologisk bomull. Och sen är väldigt många böcker gjorda av FSC-märkt trämassa. Och vi har stearinljus som är svanenmärkta. Okej. Okay. Så gott. Anita? Ja? Kan inte du sitta en stund bara? Visst. Kan inte du släcka dig så svårt att sova, Anita? Absolut. Anita? Mm. Gör det någon skillnad om man gör bra val? Ja, på många olika sätt så bidrar det till en bättre värld. Anita? Mm. Vad skulle du välja? Bara göra dåliga val resten av livet? Eller ha en kotte som näsa i 10 år. Gud, jag sov jätteskönt. Vad bra. Var du sovit någonstans? Mm. Det känns ju liksom härligt att ha levt helt med bra val. I 24 timmar. Man får ju liksom krångla lite med vissa grejer. Uppe att det var så små chipskålar till exempel. Ja, absolut. Nej, men på vissa områden är det ju så att det saknas en del varor. Så är det. Men samtidigt finns det ju ganska mycket varor också. Mm. Och det kommer att komma fler. Okej, jag äter upp de här så att jag kan ha mitt ägg i. Det går jättebra. Sked har vi ingen eller? Nej, vi får knacka dem så här och bara äta dem rakt upp och ner. Det är som när man är ute i naturen. Ska vi ses igen och liksom köra ett uppföljningsdygn? Ja, men det kanske vi ska göra om, säg, 2 eller 5 år, så kan vi se hur många fler produkter det finns då. Om 5 år? Alltså 2 till 5 år. Okej. Okay. Ja, vi säger det. Vi ses här om 2 till 5 år. Mm. Tack för god match. Tack själv. Du, har du sett mina brallor någonstans? Ja, jag tror de ligger i hörnet där borta. Ja, tack.